Nu ska vi få träffa Sofia Geideby som igår faktiskt blev utsedd till årets frisör. Årets frisör är Sofia Geideby. Vad roligt att se att du absolut inte ville sluta kramas uppe på scenen. Stort grattis! Men tack så jättemycket. Vad tack. Fantastiskt. Och med tanke på att du har alltså 7 olika frisörpriser. Ja, i årets frisör har jag det. Ja, vilket är fantastiskt. Men ändå blir du så här glad när du får det till. Ja, nej, men det är alltid roligt att vinna. Ja. Ja. Men du, berätta, du har en modell med dig. Vad heter din modell? Ja, jag har Agnes med mig som var mitt dambidrag igår. Och även, det var henne jag tävlade med på bild också. Så att hon är med oss idag. Och... Du kanske ska berätta lite grann, alltså, hur går det till när man tävlar i årets frisör? För du säger nu på bild och sådär, vad är det man tävlar med? Först gör man så att man gör bilder som, tillsammans med ett team. Så att det är såklart viktigt att ha ett bra team med bra fotograf och makeupartist och bra styling och sådär, bra stylist. Och sen så sitter en jury och tittar på de här bilderna. De väljer ut och 4 nominerade i varje kategori. Och sen så... tävlar då dam, herr, avantgarde och nykomling i ett live moment. Eller om det var elev, jag kommer inte ihåg det. Men i alla fall. Men alltså, så man har både bilder och live moment. Det känns ju ändå relevant. För men annars kan man ju ta hur snygga bilder som helst. Det går ju att fuska en del med bilder. Alltså, ja, absolut. Skickar man in bilder, egentligen vem som helst har ju kunnat gjort bilden. Så att det här är ju mera precis. Bara liksom att säkerställa att det är den frisören som har gjort det som är på bilderna. Och när man kör det här live-momentet, hur lång tid har man på sig då? 1,5 timme på varje modell då. Så jag och, jag tror att vi var 3 tjejer. Ja, vi var 3 tjejer. Det var jag, Annie Ankevik och så var det Rosalie som var nominerade i 3, eller i 2 kategorier. Så vi stod 3 timmar igår och jobbade, så det var ganska... Och vad gjorde du då som sen gjorde att du tog hem den här segern? Jag tror att det var en kombination av liksom starka färger, starka uttryck, intressanta tekniker. Om man får ihop helheten och som jag sa tidigare, ha ett bra team bakom sig och så också. Jag tycker att det är så intressant för att jag som då inte alls... Jag klipper i och för sig mitt yngsta barn, stackaren, själv med en nagelsax. Och det är helt katastrofalt. Men jag gillar sådana här husmorsknep också. Man klipper och färgar hemma. Man bara tar en lock då och då liksom. Ja. Så jag förstår liksom när de tittar, vad är det de tittar på? Alltså de tittar ju på helheten såklart. Att man har liksom fått ihop en bra styling och... liksom bra färg är ju alltid intressant att se. Liksom starka färger som till exempel ett rosa hår väcker ju mycket uppmärksamhet. Och man blir så här, okej. Men det är inte så mycket att gå in och kika liksom. Jo, det gör man ju också såklart. De står ju väldigt, väldigt nära och ibland är mer eller mindre så här 10 centimeter ifrån ens händer när man jobbar. Så att de tittar verkligen på liksom hur man jobbar, hur tekniskt man jobbar och helheten. Varför tror du, om jag nu ställer den frågan som kan vara svår att svara på själv, men varför tror du att just du tar hem segern igen? Jag har tävlat många gånger så att det är väl därför också, men jag tror att... Du menar att du har tävlingsvana, liksom, att eller, du blir inte lika nervös kanske? Ja, jag vet inte hur många det är som har tävlat så mycket som jag har heller. Så att det är så här, jag har ju nästan tävlat varje år i typ 10 år. Jag har 7 priser på det, så att... Men jag tror att för mig i år så tror jag det handlade mycket om att starka uttryck som jag hade på båda mina modeller. Det var så här, mycket färg, intressanta tekniker, snygg helhet. Och sen framförallt också tror jag för mig så har det också varit liksom väldigt viktigt med ett bra team bakom mig. Så jag tror så här, jag har fantastiska vänner och pojkvän och människor runt omkring mig som hjälper en och stöttar en och sådär. Nu ska du få ägna dig åt det här håret för att återskapa lite grann av det du gjorde igår åt oss här och berätta om det. Ja. Och sen så kommer du också nästa gång när du kommer tillbaka att få berätta lite grann vad vi vanliga människor kommer att uppleva
hårledes under 2018? Alltså vad som är trendigt och sådär, om de starka färgerna håller i sig till exempel och sånt. Ja. Så ni får sätta igång helt enkelt. Absolut. Men nu är vi här igen med en ny frisyr. Grattis igen Sofia, årets frisör utsågs du till igår kväll på gala. Jättekul. Ja, var det verkligen. Här som var vinnarbidraget? Ja, det var det här och ett bidrag till eftersom jag tävlade i två moment. Så det här var mitt dambidrag. Och sen så var jag även nominerad i årets avantgarde också. Så att jag hade två bidrag. Men det här är väl det som vi valde att ta med idag för att det här är lite mer kommersiellare än avantgarden. Där är det ju mer liksom extrema tekniker och showpieces liknande hår som vi gör. Så att... Men du, jag tycker det här är hur snyggt som helst, Agnes. Super, du klär jättefint det. Men vill man inte så här, hallå? Alltså, jo, men den här luggen, jag tycker den här luggen både öppnar upp liksom ansiktet och tillåter att vara liksom lite inkognito och lite så här skönt irriterad. Jag är på väg dit hela tiden och vill lyfta på. Men grejen är så här, går det att ha en sån här frisyr till vardags? Eller är det här en tävlingsfrisyr? Nej, det här är en vardagsfrisyr skulle jag absolut säga. Men det kräver ju såklart underhållning också. Som till exempel nu, alltså håret är helblekt. Och sen har jag jobbat med olika nyanser i rosa, aprikos, i olika ljushetslägen för att få fram liksom olika typer av shine lines och patchwork-mönstrat. Får jag bara fråga en sak? Hår. Ja. Får man göra så här? Förlåt, nu är jag inne och petar i ditt ansikte. Får man göra lite så här, bara så att... Du vet, när man är eller när man liksom hämtar barnen eller något på förskolan. Man kan kasta runt med håret också. Så det ja, men bara så att man får fram... Så att det inte... Hur känns det där? Det känns bra. Eller förstör man då? Förstör nej, man allting? Nej, nej, inte alls. Alltså, för jag tycker det är svårt. Luggen är där för att man ska kunna leka runt med den. Alltså, det är jättesnygg. Hon har den ju inte i ögonen liksom hela tiden. Nej. Det är så här, man kan ta bort det lite. Men du, är det här någonting som du skulle säga, det här är 2018 års look på damsidan? Ja, faktiskt. Och vad är det då som är liksom speciellt för 2018 års trender, om du får sia lite grann i framtiden? Nej, men alltså det jag upplever och har sett mycket nu, det är att jag tycker att många är beredda på att göra lite större förändringar än vad man har sett tidigare. Mm. Och det kan ju också ha att göra med att vi kvinnor går igenom en förändring nu också. Jag vet inte, och det kan ju vara i samband med att man vill då förändra håret, för det brukar oftast gå hand i hand, liksom stora förändringar, och då vill man ändra håret och så. Så att jag tror att man ser en förändring att vi vill ta lite mer plats. Men är det inte så med alla, när man tittar på, även om man tittar på så här modetrender till exempel, att det speglar vår samtid samhällsmässigt lite grann? Ja, det gör det. Och att det är samma sak som går igen även i vår frisyrtrend. Och de nya teknikerna som kommer också, som till exempel här har jag jobbat med flera olika typer av toningar. Och det sista jag har gjort är faktiskt att använt en rosa spray för att få liksom det här den här sista kryddan, eller vad man ska säga, av det rosa. Och det är en jättebra spray att jobba med, för att den är väldigt den fördelar sig väldigt jämnt och bra på håret, så det blir inte fläckigt, så det är väldigt lätt att göra hemma. Men de här rosa färgerna och de här lite annorlunda färgerna i håret tycker jag man såg redan förra året, så det håller i sig, kan man säga så? Ja, jag tror så här, det handlar mer om att liksom lyfta fram varje individ. Ja. Vad passar man i? Alltså, det går liksom inte att säga att nu kommer alla ha pars. Nej, absolut inte. Alla ska inte ha pars heller. Nej. Jag tror det är mer liksom att individanpassa håret för personerna och liksom lyfta fram varje persons personlighet. Jag tycker att det är spännande, för det är så här flikat på ett sätt som jag känner igen från 80-talet. Ja, men lite influenser från 80-talet kan man väl säga också. Det kan man ju se också i trender av tv-serier och sånt som figurerar just nu. Så absolut. Och jag själv jobbade ju efter moodboards från 80-talet och liksom med så här underground ladylike från 80-talet typ, med inspiration från typ Blade Runner och såna filmer. Jag är ändå stolt över att jag nailade 80-talsinfluensen. Ja, det var faktiskt ett litet test från min sida också, jag skulle kolla det. Ja, vad skönt, jag klarar det. Sofia, stort tack för att du kom tack hit. Tack också Agnes, och grattis ska jag säga till dig för segern igår. Ja.